Ja, Viktor, då får jag börja med att hälsa dig välkommen till HF. Tack, tack. Hur känns det att sitta här? Det känns väldigt bra. Ja, det ska bli kul. För de som inte känner till dig, du är en spelare som kan spela på flera offensiva positioner. Hur skulle du beskriva dig själv? Nej, som du säger, spela på många av de offensiva positionerna och bidra i det offensiva spelet. Så att, ja, hoppas kan det bli lite poäng. Varför blev det HIF? Nej, då var det fram och tillbaka under en längre tid här. Och till slut så tyckte jag att alla pusselbitar fall på plats och det kändes rätt. Så att, det känns som en spännande utmaning. Hur väl känner du till laget och ledarstaben här? Jo, jag har väl koll. Vi möttes ju förra året när jag spelade i Häcken. Så att jag har bra koll på spelarna som är här. Och du har spelat med någon också? Ja, Brandur spelar vi tillsammans med i Randers. Vad ser du fram emot och framför dig här nu under den närmaste tiden här? Nej, komma in och börja starta träna och få lära känna alla spelare och ledare till 110% och sen så få en otroligt bra säsong. Supporterna har ju inte varit med oss på länge, de har inte fått det, men har du någon hälsning till dem? Ja, nu gör vi kevjärnet och så gasar vi 2021.